knyta skor inne? Ja, jag försöker. Det blir bara... Vi ska göra så här. Vi kommer göra det i jättesmå steg. Så jag kommer säga hela tiden och visa vad du ska göra. Så gör vi ett steg i taget. När det blir rätt, då kommer jag klicka med den här. Och då får du ta en godis. Ska vi testa om du kan det? Och ta en godis. Så antingen äter du upp dem en gång eller så lägger du dem i din lilla skål. Första steget. Jag korsar dem så. Korsar dem. Så tack för att kunna korsa. Okej, gör du det? Så. Yes. Och tack för att kunna korsa. Du gör samma en gång till. Och tack för att kunna korsa. Där. Där. Sen ska vi dra åt dem, så de sitter då på foten. Så det är taggpunkten dra. Ska jag göra en gång till? Taggpunkten är dra. Bra. Sitt. Sen, när man har dragit åt dem, så ska den in emellan där. Är du med? Så du gör ju där. Så. Så blir ett kors där. Och så emellan. Så. Så taggpunkten är emellan. Så här. Mellan. Så. Och vilken ända? Där. Precis. Jag ska tälla. Så tar de så. Så vi har ett kors där först. Vi börjar med det. Först är taggpunkten i kors. Där. Så först är taggpunkten i kors. Och nu Och så är taggpunkten emellan. Först kors, precis. Så den. Snyggt. Så taggpunkten är dra åt. Jag kan ta det. Så. Snyggt. Vi börjar göra en rosett. Och då gör man först en ögla. Ja. Så. En ögla så. Taggpunkten är ögla. Och en gång till. Taggpunkten är ögla. Alldeles. Det är taggpunkten kläm åt. Du kan hålla så. Då ska den runt så. Så taggpunkten är runt. Kommer så här långt. Så du den runt. Sen måste du göra en ögla till. Då ska den in emellan där. Ska du klicka med en gång när jag gör det? Okej. Så det var ögla. Och sen var taggpunkten runt. Klick. Och sen taggpunkten mellan. Så. Ögla. Precis. Så runt. Och så är taggpunkten ögla. Ögla igen. Ska du hålla där vid med din ena hand. Och sen gör du samma igen. Du tar igenom den. Taggpunkten är igenom. Snyggt. Så, och så runt. Så. Sen. Ögla in där. Precis.
och dra. Snyggt! Vad var det först? Ja. Precis. Så ögla. Nej, kossa. Så här. Nej, Lone. Precis. Så. Och mellan. Den här. Ja, stäng. Så. Det går bra. Ögla. Ja, han är på mån dåligt om hon äter. Runt. Ja. Så. Runt. Ögla. Ögla. Bra. Snyggt! Snyggt! Du klarar det. Ska vi göra en gång till från början? Jag tror inte mamma. Ja, det får du göra. Korsa. Kossa. Kossa. Mellan. Jaha, så. Så. Och sen var det ögla. Ögla. Runt. Och mellan. Och dra. Snyggt. Kossa. Korsa. Mellan. Och snabbare vi fylla på. Ja, men då fixar vi det. Och så Anders ögla. Oj. Tummen i vägen. Så. Ja. Men du bara... Hör till mini. Och så då. Nej. Ögla. Nu kör Vadå? runt. Du ska runt med. Ja, runt. Där ska ögonen in. Där. I den lilla. Och dra. Ja. Lämna till. Han tog han. Kör vi. Ja, var det ögla. Runt. Nu ser du den där. Och mellan. Båda klickar samtidigt. Precis. Ja, och mellan. Så bollar. Ja. Ska jag klicka? Så kan du knyta. Det blir lite krångligt. Vi kör båda också samtidigt. Ja. Snyggt. Ska in. Precis. Snyggt. Elsa, nu kan du se. Kolla. Titta vad bra. Mm. Kan du se själv, Anders? Snyggt. Ögla. Runt. Snyggt! Igenom. Eller så här. Korsa. Korsa. Så. Du ska ta chokladbollen. Efter jag har korsat eller? Ja. Ta Ja. den. Stoppa igenom. Så. Ja. Mellan. Och dra. Så. Och så Kommer drar din. Så ja. Sen ögla. Så. Tack.